Börja mor, börja mor. Visa mig min tillkommande. Visa mig en bild av min fästman. Visa mig min lycka. Maja, vi har gäster i hus. Jag vill inte att livet ska vara som det. Jag har sett ut ett ställe åt oss. Det är ett stormskär. Och där får man vara som man vill. Låt Maja lyfta, hon är starkare än du tror. Ja. Vi ska fylla det här med skär. Med små ansikten och händer och fötter. I hereby claim this territory in the name of her majesty. Vad händer med dig om de dödar mig? Hur kommer de att döda dig, Inga? I'm an animal. War does that to people. Här finns allt som jag älskar. Också det som inga längre finns. Du ska inga vara rädd, Maja. För vad då? För någon. Du ska inga vara rädd för någon.